kolla vad jag fick av min syrra. En cykel. Jag har inte cyklat sedan jag var typ 5 eller någonting. En Monark. Den är original ifrån 74. Med patent. Och allting. Det är ju strålande. Monark. Jag har det upp och ner på nu eller? Så. Monark. Samma årgång som jag. 74 så är det eller? Här ska vi se. Kolla nyckeln. Ja, ni kan inte se här kanske. Nej, man ser inte så mycket. Men det är typ nyckel till Varbergs. Vad fan är det där? Hur? Så. Ja, skitfräck i den här fall. Tycker jag. Man kan fälla ihop den också. Där, typ. Vad står det där då? Ja, det var någon fräck. Det tackar vi för. Nu kan jag cykla till helvetet. Ha det bra.